Hej på er! Vi har ju gjort en eh, liten eh, spel som man kan göra dittan och med. Jag kan ta och visa. Eh, så här ser det ut vad vi har än så länge. Vi har en boll som kan hoppa uppåt. Vi har en kamera som uppenbarligen följer efter spelaren och eh, vi kan dessutom repetera marken. Marken är ju bitar och eh, de här bitarna ser till att eh, flytta sig helt enkelt och lägga sig. Om vi zoomar ut en aning här. Bitarna flyttar sig hela tiden och lägger sig framför på det där sättet och det är ju ganska bra. Men jag vill ju bättra på det här lite grann. Jag vill ha två stycken saker till som ska kunna upprepas. Det har än så länge är ju markbitar som kan upprepa sig. Jag vill ha två saker till. Jag vill ha en bit landskap som upprepar sig och jag vill ha en himmelsbit som upprepar sig också. Så för att göra det här så ska vi använda samma repeater och samma kod som vi redan har gjort för att använda oss av den här markuppreparen. Vi ska bara lägga till ett par rader för att den även kan upprepa andra saker än bara marken. För att göra det här tydligt att det är samma kod som vi använder för allt det här så ska jag dessutom se till att göra de här tre sakerna som repeteras i tre olika storlekar också. Bara för att visa att det är samma sak som jag använder för att upprepa. Markbitarna var fem breda. Landskapsbitarna ska vi göra sex breda. Och vi ska göra himmelsbitarna sju breda. Så det kommer att vara tre olika storlekar på sakerna som vi vill hålla på och uppdatera här. Vi studsar in i Unity och ser om vi kan få ordning på det här torpet. Jag har gjort en ny Empty här. Där har vi alla våra markbitar. Vi kommer ju ha landskapsbitar och himmelsbitar också. Vi kan väl ta och börja med landskapsbitarna. Så jag tar och gör mig en ny Empty. Som jag som vanligt placerar resettad i mitten. Kallar den där för landskap. I landskap så vill jag nu göra mig bitar som jag ska ha som landskap. Jag tar och gör mig en 3D-objekt i form av en kub. Döper den här till land exempelvis. Se till att nolla ut positionen för den där och lägger den under landskap. Det första jag vill göra för att jag glömmer är att tagga den här som land. Så jag behöver lägga till en tagg och trycka på plustecknet och skapa mig en tagg som är land på det där sättet. Nu har vi våran landskap här och jag har min land och den här landen vill jag tagga som just land. Nu är det land överallt. Som vanligt en sån här kub är ju ett gånger ett. Och den har en 3D-box Collider. Inget av det där vi vill ha. Vi vill ha en 6x6 kub, det vill säga någon annan storlek än marken. Vi vill inte ha någon sådan Collider i 3D. Istället så vill vi ha en box Collider i 2D och vi vill ha en Rigid Buddy, även den i 2D. Sådär, nu har vi då en landpryl som är 6. Vi har en markpryl som är 5. Och vi ska använda samma repeater för allt det här. Det är det som är planen. okej. om vi börjar med våran Ridded BODY som ligger på våran landskapsbit. Så den här Ridded BODY den ska inte påverkas av gravitationen så vi säger att den ska vara kinematic. Därefter så har vi en box collider och den box som vi har ska ju märka när någonting åker på den så det kan ju vara en trigger. Jättebra och eh, grafiken på den är inte supersnygg. Som tur är så har jag en liten landskapsbild som vi kan lägga på den på det där sättet. Det blev inte så vackert. Det blev till och med upp och ner så därför tar jag och roterar den här upp och ner eller 180 grader som man säger i branschen. Så på det där sättet. Nu har vi taggat den. Det är alltid det jag brukar glömma den. Så nu är den taggad som landbit. Så jag tar väl och flyttar min landbit och lägger den exempelvis där till att börja med. Jag kan eyeballa in det lite grann. Cirka så. Vän av ordning kanske tycker nu att det var väldigt ful mark du hade hittat det. Det var väldigt ful landskap och snart kommer ni att säga att det var väldigt ful himmel och det var olika färger på det där. Och det är faktiskt med mening. Jag vill att det skulle se, vad ska man säga, någonstans mellan inte snyggt och väldigt olika ut så att man verkligen ser att det är olika saker som vi faktiskt repeterar. Jag tror jag har gjort allting jag behöver med min landbit här. Vi tar och lägger den någonstans runt ett heltal. Minus sju exempelvis kan bli bra där eller? Vad ska vi ta? Vi tar minus sex. Sådär, jag har en landbit. Jag vill göra en prefab av min landbit så jag drar landbiten in där och vi har nu en prefab. Landbiten vill jag återigen upprepa några gånger så jag tar och kopierar och ögnar in dem ungefär där de borde vara. Därefter så går vi igenom mina landbitar och sätter dem lite mer exakt där de borde vara. Man kan ju naturligtvis räkna ut var de borde vara också i och med att vi vet att varje bit är 12 eller förlåt varje bit är sex bred. Och börjar jag då på minus 6 så bör ju den andra handla 6 längre fram, det vill säga 0. Och nästa bit bör handla 6 längre fram och så vidare och så vidare. Sådär! Nu har vi då fler saker här och vi behöver då titta på våran repeater. Om vi tittar på koden för vår repeater så hanterar ju den här markbitar än så länge. Nu ska vi göra samma sak fast med våra landbitar så jag lägger till bara här antal landbitar. Och hur bred en landbit? Ja, vi tar reda på det genom att fråga landbit... bredd. Och därefter så har vi ju här gjort saker och ting som har med markbitarna att göra. Vi kan väl kommentera det. Ta reda på allt om markbitarna. Samma sak vill vi göra med våra landskapsbitar. Så vi kopierar den där grejen och ändrar det istället till landskapsbitarna. Och det vi vill veta nu är ju landskapsbredd. Landskap... Landbitbredd hette den. Landbitbredd och taggen som vi använder oss var land vill jag minnas. Om vi tar och trycker på en landbit så ser vi att taggen är land. Och den är land på allihop tack vare prefabs. Så där har vi en land till så vi behöver bara ändra massa land här. Landbitsbredd, har vi hittar gameobjekt som heter land och antal landbitar tar vi reda på där. Kameran rullar på och våran Collider träffar på någonting. Vi har redan kollat om det var en markbit. Är det inte en markbit så kör vi else if det kanske är en landbit. Och i sådana fall så säger vi landbitsbredden gånger antal landbitar. Sparar det där och vi ändrar inget annat i koden och vi studsar till Unity och ser om detta funkar. Trycker på play-knappen, zoomar ut lite grann. Ser mycket riktigt att eh, om vi tittar på våran repeater här så repeterar den inte bara marken utan även landskapet. Skulle det här varit riktigt vackert så hade jag ju naturligtvis sett till att sätta storlekarna och sätta bitarnas plats från början med någonting som hade gjort att de inte hade klippt så här naturligtvis. Men det var det jag ville gå igenom där. Så vad kommer vi till efteråt? Vi kommer till himmelsbitarna. Så jag gör en Empty som jag kallar för himmelsbitar exempelvis. Resettar positionen för den där. Och eh, egentligen skulle jag ju kunna duplicera en av mina landskapsbitar. För det vi ska göra nu är ju precis samma sak. Men, men det är så roligt! Så vi tar och gör den från början istället. Vi kallar den för himmel. Eh, Resettar positionen för himmel. <hör> Lägger den under himmelsbitar. Tar bort min box collider. Lägger på en Ridded Buddy. Lägger på en box collider 2D på den där. Och sen så kan vi tjuvkika på vad vi gjorde nyss. Våran landbit, där vill vi ha trigger på box Collider och kinematik. tar vi våran himmelbit och säger kinematik på den där och trigger på den där. Så nästa ytterst viktiga sak som jag personligen alltid glömmer är taggarna. Och nu gör vi ju himmelsbit så vi kan väl tagga den där med himmel. Hoppa tillbaka till min himmel och säg att den ska använda taggen himmel. Strålande. Saker och ting verkar vara nästan färdigt. En sak dock återstår. Var är min himmel? Trycker på F och ser att himlen har vi där. Himlen har ju helt fel storlek och allt möjligt. Den ska ju vara här uppe någonstans. Himlen lovade jag dessutom skulle vara annorlunda stor så vi säger väl att himlen ska vara sju stor. Himlen ska använda sig av himmelbildmaterialet som vi har där. Även det materialet är snevänt. så vi får vända på den 180 grader. Så där kan vi flytta den lite utanför skärmen och eh, som ni ser så är det då lite olika blå färg på markbiten och himmelsbiten. Men det är bara för att jag verkligen ville visa att man använder sig av ja, olika saker. Även om vi repeterar samma saker. Så där lägger vi himmelbiten. Vi gör en prefab av min himmel också. Smacka Har nu en himmelbit. Vi duplicerar den. Ctrl D eller Command D för Mac-ägarna. Duplicerar himmelbiten några gånger och placerar nya himmelbitar ungefär på rätt ställe. Behöver inte vara på millimetern. De här millimetrarna fixar vi snart. Så där. Vi kan väl ta den sista och kasta in där också. Så och sen så börjar då jobbet med att flytta dem. Säg minus fem på den första. Och då kommer den andra på här kunde jag ju faktiskt ha flyttat bättre först. Minus fem. sa på två. Och på nästa. Kan det vara nio? Man kan ju räkna ut det här men det funkar också att eyeballa in det på ett ungefär och sen exakt fylla i i de här var de ska ligga någonstans. 23 så där, nu har vi himmelsbitarna och alla himmelsbitar ser vi är markerade med himmel. Sparar, hoppar till koden. Vi ska nu bara precis på samma sätt som vi gjorde förut skriva till och göra exakt samma sak som vi gjorde. Antal himmelbitar exempelvis kan den där heta. Och eh, himmelbredd kan väl den heta. Vi ska göra precis samma sak här. Vi kopierar därför det där stycket. Ta reda på allt om himmelbitarna och då säger vi att eh, himmelbredden tar vi reda på så och sen så letar vi efter taggen himmel. Code and talk är det man kallar det här va? Skriva, skriva, skriva och så prata om någonting under tiden. Antal himmelbitar på det här sättet. Och sen slutligen här nere. Så behöver vi kolla om vi har träffat på en himmelbit. <kör> himmelbitar utmärktes ju för att de var taggade med himmel och för att räkna ut var nästa himmelbild ska vara så ska vi ta en himmelbredd gånger hur många stycken det är. Alltså himmel. Himmel. Himmelbitar! Antal himmelbitar. Så heter den. Sådär! Nu har vi då gjort koden för det där och vi har en repeater som sagt och den repeatern hanterar allt. Jag är lite spänd för att se om detta funkar. Vi prövar. En play-knapp senare och eh, spelaren är borta. Det säger till och med jag. Och eh, markbitarna upprepas ju inte turbosnyggt faktiskt. Spelaren, om vi tittar på det här i 3D. Så ser vi att vi mycket riktigt har en spelare någonstans. Om jag markerar min player så ligger player här fast den ligger lite bakom. Jag kan snygga till det där genom att ta alla mina himmelsbitar och landskapsbitar och flytta dem lite bakåt så där. De tillhör ju ändå bara bakgrunden. Så nu när jag flyttade dem bakåt, vi kan se här nere också, där försvinner min player så därför flyttar jag bakgrunden lite bakåt. Det blev så fult med repetitionen här att jag knappt överlever, men jag ska fokusera mig för att faktiskt överleva det här ovackra. Sådär. Jag kan flyga runt med min boll och det kan behövas lite omtiming av var någonstans den ska klippa mina bakgrunder. Men jag kan faktiskt flyga runt här. Det var verkligen inte vackert det där. Jag får nästan fixa till det. Jag klarar knappt av det. Hur det ser ut. De här repeatern som vi har där borta och markbitarna som vi har där. Jag tar nog och flyttar min repeater en aning för att den ska lite snyggare klippa. Äh, jag orkar inte. Det får ni göra. Ni har, ni har så mycket tid över. Så det jag ville visa var i alla fall det att vi med hjälp av en endaste repeater med kod som är mer eller mindre kopia på sig självt kan använda det här för att göra en markupprepare. Och eh, ingenting kommer att gå fortare än 10 km i timmen eller vad det nu kan vara. Det har vi skrivit där. Så med eh, detta så kan jag väl ta och trycka på play-knappen och titta nere i fönstret. Att eh, oavsett om jag styr eller inte så rullar ju kulan faktiskt nere på marken och där kommer den att rulla på lite friktion blir det. Men, eh, den här side kommer att funka hur länge som helst och oavsett vad jag gör, oavsett hur länge jag låter detta spelet tuffa på här så kommer hela tiden min markskrollare att fungera alldeles strålande. Och på det sättet så kan vi då använda en endaste repeater för att repetera himmel och landskap och markbitar. Och, jag var noga med att använda bilder på de här tre som var dels inte gick så där superbra ihop i ton och färg. Men framförallt de var olika stora både i pixlarmässigt mässigt vad det gäller bilderna i sig. Och när jag drog in dem i Unity så hade jag olika storlekar på dem också. Naturligtvis kunde jag haft samma storlek på dem allihopa. Det hade inte gjort någon som helst skillnad. För det som ser till att göra det här repetitivt. Det som gör det till en sån här infinite scroller är ju våran repeater som hela tiden tar den bakersta biten och lägger den längst fram istället. Den bryr sig inte om om det är en markbit, en landskapsbit eller en himmelsbiten Den tar helt sonika grejen och lägger den längst fram. Precis det vill jag visa. Tack för att ni har lyssnat. Hej på sex.